Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om politiska val och partier i Sverige. Vi går igenom hur val fungerar. Vi tittar på vem som får rösta. Vi pratar också om folkomröstningar. Och vi lär oss om de politiska partierna. Vi börjar med valen. I Sverige hålls det flera olika val. Val till riksdag, region och kommun hålls vart 4:e år. Val till EU-parlamentet hålls vart 5:e år. Alla som har rösträtt kan rösta. Man röstar på det parti man tycker har bäst politik. Nu tittar vi på vem som får rösta. För att rösta måste man ha fyllt 18 år. Det gäller för alla val. Men olika val har olika regler. För att rösta i riksdagsvalet måste man vara svensk medborgare. Man måste också vara minst 18 år. För kommun- och regionval är reglerna annorlunda. Där behöver man inte vara svensk medborgare. Men man måste ha bott i Sverige i minst 3 år. Man måste också vara folkbokförd här. För EU-medborgare är det enklare. De behöver bara vara folkbokförda i Sverige. Nordiska medborgare har samma regel. De behöver bara vara folkbokförda. EU-medborgare röstar till EU-parlamentet i det land där de bor. Olika val har alltså olika regler. Det är viktigt att veta. Nu ska vi prata om folkomröstningar. Ibland hålls en folkomröstning. Det är när folket får rösta om en särskild fråga. Folkomröstningar kan hållas i hela landet. De kan också hållas i en region eller kommun. Men det finns en viktig sak att veta. Folkomröstningar är rådgivande. Det betyder att politikerna inte måste följa resultatet. Ett exempel är folkomröstningen om euron. En gång röstade svenska folket om euron. Frågan var om Sverige skulle byta till euro. Folket röstade nej. Sverige behöll den svenska kronan. Nu går vi igenom hur man röstar. Före valet får man ett röstkort hem i brevlådan. Röstkortet visar vilken vallokal man ska gå till. Man kan också rösta i förväg. Det gör man på särskilda platser. I vallokalen finns valsedlar för alla partier. Man tar en valsedel. Sedan går man bakom en skärm. Där lägger man valsedeln i ett kuvert. Valet är hemligt. Ingen annan ska se hur man röstar. Det är en viktig princip. Nu pratar vi om politiska partier. Partier samlar människor med gemensamma idéer. De har idéer om hur samhället ska styras. De föreslår olika lösningar. De driver frågor som de tycker är viktiga. Därför har väljarna olika alternativ att välja mellan. Alla som vill kan bli medlemmar i ett parti. Man kan också starta ett nytt parti. Det går att göra tillsammans med andra. Före valet har partierna en valrörelse. Då försöker de övertyga väljarna. De ordnar debatter och möten. De gör politisk reklam. De driver kampanjer på gator och torg. Nu kommer vi till hur rösterna räknas. Sverige har proportionella val. Vad betyder det? Det betyder att partierna får platser i proportion till sina röster. Om ett parti får 20% av rösterna får det 20% av platserna. Det gör att partier ofta måste samarbeta. De måste samarbeta för att få majoritet. Det finns en viktig regel till. Ett parti måste få minst 4% av rösterna.
Annars kommer det inte in i riksdagen. Det kallas för 4%-spärren. Varför finns den regeln? För att undvika för många små partier i riksdagen. För många partier gör det svårare att bilda stabil majoritet. Nu ska vi titta på vilka partier som finns i riksdagen. Här är de 8 partierna. Först har vi Centerpartiet. De förkortas C. Sedan har vi Kristdemokraterna. De förkortas KD. Sedan Liberalerna. De förkortas L. Sedan Miljöpartiet. De förkortas MP. Sedan Moderaterna. De förkortas M. Sedan Socialdemokraterna. De förkortas S. Sedan Sverigedemokraterna. De förkortas SD. Och sist Vänsterpartiet. De förkortas V. Detta är partierna i riksdagen fram till valet år 2026. I kommun- och regionval finns det också lokala partier. De är bara aktiva i sin egen kommun eller region. Nu sammanfattar vi. Val till riksdag, region och kommun hålls vart 4:e år. EU-val hålls vart 5:e år. För riksdagsval måste man vara svensk medborgare och 18 år. För kommun- och regionval räcker 3 års bosättning i Sverige. Folkomröstningar är rådgivande. Man röstar i vallokal med röstkort. Valet är hemligt. Sverige har proportionella val med 4% spärr. 8 partier sitter i riksdagen. Det här var politiska val och partier. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.